Hej alla, hoppas ni mår fett bra idag. Som ni såg på titeln så kommer den här videon handla om att gråta och om att visa känslor, om att vara uppriktig mot sig själv. Lite så, gud det där kändes jätteseriöst, men det är faktiskt en seriös video. Den här videon kommer vara någorlunda seriös och jag vill prata bara snabbt om det här med att kunna gråta. Nu får du veta en liten grej om mig igen. Jag är en person som har, jag skulle inte säga att jag har gått igenom jättemycket. Jag har faktiskt inte det. Jag vet, jag känner människor som har gått igenom sjuka saker, mycket sjukare än mig. Och jag vet att jag personligen har gått igenom svåra saker än många andra. Jag har till exempel, jag har flyttat till ett helt annat land. När jag hade alla mina vänner och familj och allting i ett helt annat land. Jag har varit mobbad, jag har bytt skola. Jag har haft extrema problem både hemma och jag har flytt hemifrån till och med. Så jag har varit med om en del saker, men en sak har alltid varit väldigt nära mig. Eller nära kan man inte säga, men en sak definierar mig. Och det är att jag har alltid visat mina känslor. I nästan alla lägen och i nästan alla situationer så har jag aldrig varit rädd för att visa mina känslor. Jag har byggt upp fasader. Jag har byggt upp känslomässiga fasader. Jag har inte riktigt vågat visa vad jag känner. Men ändå så släppte det. Förr eller senare. Och det är något som jag tycker är väldigt viktigt. För nu för tiden är alla väldigt så här: oh shit, man ska inte visa känslor. Oh wow, han är kille, han gråter, buhu, fuck you din pussy. Men saken är att visa sina känslor är så extremt viktigt. Det är så extremt viktigt att kunna leva ut en känsla när man väl känner den. Vill du skratta? Skratta. Vill du gråta? Gråt. Låt ingen tala om för dig vad du kan och inte kan göra, utan lev efter känsla. Det är därför jag säger good feelings. Tänk på det, feeling, känsla. Allt handlar om känslan. Så hur som helst, idag kommer vi kolla på en del videos som kan få oss att börja gråta. Jag personligen är ganska känslig när det kommer till såna här videos. Jag brukar alltid gråta när jag kollar på filmer till exempel. Det är så jävla sjukt. Jag kan nästan inte kolla på en film utan att gråta. Jag är en sån jävla crybaby, jag fattar inte. Men som sagt, det kanske är för att jag visar känslor. Okej, nu vart vi för mycket snack. Vi kör igång med videos. Och just det, eftersom det är en seriös video, eller liksom, det är någorlunda seriös video, vi kommer snacka om känslor, så kommer inte jag be om likes. Så ni behöver inte likea den här videon. Men om ni inte likear den här videon så får ni inga julklappar i år. Så det är det. Men jag tycker vi kör igång. Så hämta era servetter, gör er bekväma, öppna upp er för känslor. Så kör vi igång. Första videon, den heter bara I'm sure you will cry after watching this video. Respect your parents. Okej, den här videon handlar om föräldrar. Och wow, vad jag kan relatera. Jag har haft en sjukt svår uppväxt med mina föräldrar. Det har varit helvete verkligen. Så jag vet inte om någon av er upplever samma sak. Att ni har problem med era föräldrar eller att ni har en svår period just nu, att ni inte kan komma överens. Jag kan tala om för er att det blir bättre. Det blir bättre. Jag tror mig, de försöker verkligen. De flesta älskar er i alla fall. Jag vet att det är vissa sällsynta fall som kan vara annorlunda. Men skitsamma, vi kollar på videon sen. Vi ser att det är en klass. Det är barn och det är en flicka som blir mobbad. Verkar det som. Självklart blir hon upprörd. Tänker, varför jag? Varför håller hon på mot mig för? Jag antar att det här är hennes pappa. När hon kollar på de andra barnen från klassen tänker, vad fan? Varför håller hon på för? Och jag antar att dottern har vuxit upp lite, blivit äldre. Hon tog inte emot presenten från pappa. Så mötte hon en kille. Ja, där kommer hon till klassen. Alla sitter med sina mobiler. Och hon står där i sina flipflops. Och en Nokia 3310. Är hon ny i klassen eller vad händer? Nacken, han verkar veta vad han gör. Han bara, yeah, så här nice, det är så här, det är så här. Och de bara skrattar åt henne. Hon är ny i skolan, eller hur? Nej, what the fuck alltså.
Din taskiga jävla giraff alltså. Vilka håller på så här egentligen? Helt ärligt alltså, va? Och hon kom hem och tar ut all ilska på sin pappa. Han såg också ledsen ut. Han jobbar som en taxi eller cykelchaufför typ. Och verkar få för lite pengar. Så det är en ensamstående pappa. Han tjänar en mycket pengar, hämtar saker till sin dotter. Och hon bara slänger det. Jag tror inte hon ser hur mycket han jobbar bara. Hur mycket han försöker. Jag antar att han frågar vart han skulle, men hon bara ignorerar honom. Jag vet inte vad som händer just nu. Det är ju massa folk som kommer hem till dem. Och han verkar bli glad över det. Det kanske är någonting som är på gen. Kanske försöker överraska henne på något sätt. För även om hon ignorerade honom så vet han att hon tar ut sin ilska på grönsaker som händer runt omkring henne. Han vet att hon kanske inte menar det. Åh nej. Han ser jätteledsen ut. Så han verkar ha en plan. Eller nej, han tänker tillbaka på det som har hänt. Åh nej! Nej, han hamnar i olycka. Och hon var där på plats. Jaha, han ville köpa skor till henne. Alltså det var det som hände. Killen kom och lämnade skor till honom som hon ville ha. Oh wow, han sålde massa grejer hemifrån. För att hon skulle få det hon ville ha liksom. Det värsta är att
Man kan liksom bråka och ha det svårt mellan typ sina föräldrar och så. Men sen så här, sekunden det händer någonting och liksom man inser att det är verkligheten, man lever liksom på riktigt, då fattar man att alla liksom, alla bråk mellan familjen, så det är så onödigt, det är så jävla onödigt, det är så irrelevant. Alltså på riktigt, dog pappan, alltså på riktigt, alltså skojar ni med mig, what the fuck? Nej, fan vad löst jag blir just nu. Okej, så moralen av berättelsen är att man måste uppskatta sina föräldrar, för ibland så ser man inte hur mycket de faktiskt försöker göra för en. Det här är något som jag har märkt på senaste tiden. Och det är att vuxna människor, okej, vuxna personer, jag anser mig vara typiskt vuxen, men jag märker att vuxna människor beter sig vuxna, för att det är typ det som krävs, för att det är det som är normalt. Man måste göra det. Är du vuxen, då måste du vara vuxen. Och speciellt om du har barn. Nu har inte jag barn, så jag kan inte tala om det, men speciellt om man har barn, då måste man ha den här vuxna rollen, för att barn ska kunna liksom se upp till en och bara wow, okej, det här är förälder, eller det här är en vuxen person. Man måste kunna respektera den här vuxna människan. Men helt ärligt, alltså alla vuxna människor är exakt samma, alltså de är barn. Det är samma människa, bara att man har växt upp. Så om ni har det jobbigt, om ni är fortfarande barn, ungdomar eller liksom unga vuxna typ som mig, alltså man måste verkligen fatta att de har liksom mer ansvar, de måste göra saker, men innerst inne så är de exakt samma barn som de var, bara att de inte får leva ut det längre. Om ni bråkar med era föräldrar på något sätt, släpp det, för ni är familj. Och även om någon har gjort fel, om du har gjort fel, om de har gjort fel, det spelar ingen roll. I slutändan så är ni familj, och familjen måste man hålla väldigt nära. Det är det närmaste du har och alltid kommer ha. Och som sagt, jag kan verkligen inte tala för alla, men i de flesta fallen så är det så. All right, men vi kollar på en till video. Okej, den här videon handlar om vänskap. Jag vet inte om det är relevant att följa texten där. Oh shit, okej, okay, wow. Knas. Olycka. Sköna snubbar som hämtar såhär sexdocka i typ såhär, oh my god, i såhär bli frisk. Ja, skitsamma. Oh, wow. Han förlorade armen. Det är helt sjukt. När något sånt där händer, en sån olycka. Jag menar, man vänjer sig antagligen, men han såg bara fett glad ut. Man vänjer sig vid en sån olycka, men fortfarande. Så du ler, det betyder att du är okej. Han bara yes. Bra inställning, fan vad nice. Jag blir så glad av människors inställningar. Det är så här positiv inställning. Positiv inställning förändrar verkligen ens liv. Hur jobbigt man än har det, att tänka positivt är något som du väljer själv. Så även om du har svårt att tänka positivt, så måste du tvinga dig själv. Tyvärr, ja, men som man säger, fake it until you make it. De ritar massa snoppar så här, skickar det till honom så han blir glad. Jag skulle bli glad.
Fint. Fortsätt kämpa. Alltså, det här är hans jobbkompisar alltså. Wow. Det värsta är att han verkar vara en designer eller så en person som illustrerar. Om han förlorar sin högra hand så han kan inte liksom fortsätta rita och sånt. Vannan jag har passerat en tid som jag kan göra. Och kan vara kan inte ta livet ก็เขียนต่อได้han var bästa, bästa. Jag kommer fortsätta kämpa, det är lugnt. All right, så själva berättelsen handlar om att även när dåliga saker händer en oförutsedda grej som en olycka eller kanske en nära familjemedlem som har gått bort, kanske ens hund eller liksom, ja men vad som helst kan hända liksom, så handlar det om att kunna se positivt in i framtiden. Även om det ser mörkt ut just vid den här stunden, bara du tänker att det kan bli ljus, bara du kan föreställa dig en ljus bild i huvudet av att det kan bli bra, föreställ dig det och gå mot det liksom. Fortsätt kämpa, för det blir bättre. Man blir bättre på vad man än gör. Så länge ni kan se det i framtiden och liksom tänka, det kommer bli bra, då kommer det bli bra. Oavsett, det kanske tar ett år, det kanske tar mer tid, men i slutändan så blir det bra. Okej, för er som fortfarande är kvar här och jag vet inte börjar gråta eller börjar gråta sönder, vi kollar på en till video. Vi kollar på den sista videon just nu. Och den ska, ingen aning vad det handlar om faktiskt, men vi kollar. Alla dessa filmer har haft väldigt bra berättelse. Oj, wow, mamma slog honom. Varför slog hon honom? Jag förstår inte varför hon slog honom. Han sa bara mamma. Ja, du måste vakna nu, det är dags att gå till skolan. Kom igen, ät snabbare. Så helt olika familjer. Alltså han pratar om det här, om att han, hans familj har inte så mycket pengar. Och han skämdes över det. Och så mobbar de honom. Fan, jag hatar mobbning alltså. Jag får flashbacks. Jag minns när det hände så i klassen. När jag var mobbad och jag bara sprang från klassrummet. Och i sjuan. Jag skorkade så jävla mycket. Och såklart så tar han ute på sin mamma. För vem annars? Han bara, du måste jobba hårdare. Eller hon bara, vad ska jag göra liksom? Du måste jobba hårdare, du måste tjäna mer pengar. Om du tror att det är enkelt att tjäna pengar, så kom med mig och jobba med mig imorgon.
säger hon till honom. Han bara, men jag gör det. Ah, fan, jag där började gråta, så jag tänkte tillbaka lite. Eller så, min familj har aldrig varit fattig så, men sen när jag började ju, när jag började en riktigt så här central Östermalmsskola, och jag är från orten, så jag kan på ett sätt relatera till det här. Okej, okay, men nu jobbar de i alla fall. Han hjälper sin mamma. Och han inser att det är svårt. Han säger att hon har jobbat så hårt hela sitt liv. Och jag har liksom inte insett det. Aha, wow, så... Så hon bara, hon slog inte honom, utan hon slog bort den här moskiton. Mamma! Jag är ledsen, sa hon. Hon sa, men du måste bara plugga. Plugga hårt. Så blir det bra. Oh wow. Fan. Jag började gråta på den sista alltså. Ja, men vad fan, skojar du med mig? Vad fan, fan, jag håller på att göra en seriös video. Kolla på det här. Kolla på det här. What the fuck? Dude, jag håller på att filma en video. Jag tänkte, varför började... Yo, jag säger det för sista gången alltså. Jag har fucking Jedi powers, bitch. Bullets. Fucking ninjor hackar lök i mitt fucking hem. What the fuck är det här? Jag fixar det. Inga fler ninjor som hackar lök i mitt hem. Nej, men hur som helst, hoppas ni känner någonting, hoppas ni fick ut någonting från de här filmberättelserna. Det gjorde jag, och det är att man måste uppskatta det man har. Man måste verkligen uppskatta det man har till 100%, för tro mig, det finns folk som har det så mycket värre, men som mår så mycket bättre, eftersom de tänker inte på att de har det jobbigt, utan de tänker bara positivt, och de tänker bara och uppskattar det de har. Och det är det som är det viktigaste. Du är framgångsrik om du kan uppskatta ditt liv så som det är just nu. För gräset är inte grönare på andra sidan, utan det är som grönast där du är. Försök att göra det bästa av situationen och bara uppskatta det du har. Och mest av allt, uppskatta dina vänner, uppskatta din familj. Uppskatta människor som är nära dig. För utan dem så skulle det vara väldigt, väldigt svårt. Och det viktigaste av allt, uppskatta dig själv. Uppskatta dig själv till maximalt. Låt ingen trycka ner dig, och låt ingen säga att du är värd mindre än dem på något sätt. Och tro inte att du är värd mer än någon annan heller. Men jag tror det var allt för idag. Hoppas ni tyckte om den här videon. Gjorde ni det, ska jag lämna en like. Som sagt, ifall ni vill ha era julklappar, alltså, ni väljer liksom, jag vet inte. Ni kanske inte vill ha julklappar, då behöver ni inte likea den här videon. Men jag hoppas att ni får ha det så bäst, så syns vi i nästa video, right? Bye bye.